den sittbilens ägare. Det är samma en som äger båt. Ja, just det. Precis. Nu står jag vid en Phyllis Overland 1917. Lars Rustad här kommer här. Samma man som har den extrema båtmotorn. Det här var inte så utsagligt i helgen, den där 6 ton båtmotorn. Den här 12 vägen här. Vad var det nu då? Precis lagom. Berätta, vad är det för sorts motor i den här maskinen? Det är en Phyllis motor. Men det här alltså är en rakt sexig och har någonting om synen, det är ju hästarna. Ja, fem kronor och sen är det växelmotorn, det är ju kardamom. Och sen är det en kardamom, det kan inte, det måste vara på sig ett tag. Ja, det är lite av omsar. Ja, det är men vi får två ljud. Ja, jag menar. Det är mycket bättre än den där trebilen vi såg innan, den där 6 och bara 1 ljud. Längre vägen till den här? Nej. Vad är det roligaste med en sån här bil tycker du? Ja, det finns två extra bra. I Sverige, i hela världen? I hela världen. Oj, vad hittar vi här någonstans? Det är inte Köping, det är en stödning. Det är en Köping. Köping, han har familjehistoriskt. Det är inte så att det är en sån här. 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 Det är en
Och nu står den här. Här har vi då ett undantag från fordonskungörelsen. Bilden har alltså sin spans, den saknar belysning. Det gäller endast under förutsättning att fordon inte framförs under mörker, skymning, gryning eller när det är påkallat att väderleksförhållanden eller liknande omständigheter. Du får alltså enbart köra med bilen när det är på. Nu är frågan om hur länge det håller sig. Ja, precis. Det är handlat. Ja, tack så mycket. Småljus kommer att ha en småljus. Ja, det har vi. Har du fått lossar här? Nej, det här har jag inte. Nej, det ska vara nu! Det här är hela tiden att man får en hand. Det är en sån här fotbångarfil. Det är ingen fot här. Då tar jag den där. Den får andra lossar. Jag gör ett försök gång på gång. Och det går inte. Det är inte för lång. Det är inte säkert om det är fot som gör det. Det får jag se. Tack för det. Tackar! Det är många som har frågat. Det tror jag inte kom för långt in på 40-talet nästan. Jag kan tänka sig vad Nilsson. Men han är 12 år till och med. Minusjorda. Nej. Plusjorda. Nej, jag tror inte det fanns ett avlopp på den här bilen. Så är det. Lämna, men lägger man in 20 år så här. Nej. Kom du säga att du fick du tag på den här bilen eller du har... Ja, ska vi säga, jag har rätt årtal, men 1981 var det, så var jag uppe och sen samlade i Älghult och köpte ett reservdelsmotorcykel till min gamla NB från 1928. Då berättade han att han hade köpt den här gamla bilen 7-8 år innan. Som låg på olika ställen nedplockad spel. Och efter det så träffade han en gång åt ungefär och frågade bara om jag fick köpa bilen, men det var inte. Men sen 1999 fick han ny som att han eventuellt skulle sälja den, så var på han igen. Och först var jag faktiskt uppe och tittade och åkte hem igen för jag tyckte det såg för jäkligt ut. Men sen tog det några månader och tillbaka igen och köpte. Hur såg du? Det var små bitar. Ja, det var inget trä kvar alls knappt. Okay. Historien är att det är Alstermos första bil, så att den har gått där väldigt länge. 1923 så tröttnade ägare på honom, för då hade han svårt att få den att gå. Så var det både tändsystemet och förgasaren nedslitet, tror jag. Okay. Så då såg han av den 92 för att få in den i sin V-bo. Ja. Sitsen lyckades han att lägga på svinnet. Ja. Så den var väl jobbigt att komma åt. Varje. Men allt annat det hade han som tändved. Så okay. Han gick och bryta av en bit varje morgon. Ja. Han skulle tända brasan då. Så det som är i trä idag har du fixat själv då? Ja, allt utom rambalkarna då. Ja, det är... Och sitsen och sen är det original, två det. Små bitar här inne bara som lyckats sova kvar också. Hur många kubik är den här på eller? 530 ungefär. 530, okej. Okay. Fyra hästkrafter. Fyra.
Ja. Ja, 10 kilometer eller? Ja, jag är med. 40 kilometer står det försäljningsbroschyren. Men du får inte köra på allmän väg med den, nej. Ja, inte idag, men snart. Snart? Ja, okej. Okay. Jag tänkte jag skulle vänta till nästa år. Jag tror det var 23 juni. 1907 besiktades den första gången. Jaha. Så då tänkte jag skulle ha ullnadsjubileum där också då. Var någonstans händer detta då? I Malmö. I Malmö, okej. Okay. Så den importören var ju från Landskrona. Ja. Så jag kan tänka mig att närmsta besiktningsman fanns i Malmö. Och det kom lag i mitten på 1906 att man skulle besikta alla fordon i Sverige. Ja, då får vi hoppas på det att du lyckas. Jag tänkte jag skulle boka in samma datum också då. Ja, i god tid. Det vore ju bra. Ja. Ja. Det som är lite roligt med att det är då svensk historia och känd historia. De här däcken och sånt här, hur har det varit, brukar inte vara problem med det att få tag på? Nej, det är för 20 år sedan, 25 år sedan var det problem. Ja. Idag så finns det nytillverkat. Nu har de tagit upp det som ett... Precis. Så det är bara ett litet problem. Det ska vara vita däck på den egentligen, men det fanns inte svarta däck på den tiden. Nej, nej. Men, vi får vänta lite med det, med så jävla dyra. Ja, det är fantastiskt. Det var tack ska du ha. Jaha, varsågod. Bor du här i Oskarshamn eller? Nej, Läckeby kommer jag från. Läckeby, det är i Blekinge, va? Nej, det är Lyckeby det. Det är Lyckeby. Norr om Kalmar. Norr om Kalmar, alltså, det är inte så långt. Så. Nej, nej. Nej. Så det är väl, den är ju från 1916, så förmodligen är det länets äldsta bil. Det kan jag tänka.